Hej, jag heter Lasse Holm och ska nu visa hur man ansluter till internet. Då scrollar man upp och så finns det en knapp som heter ställ in. Trycker på den och så står det min internetanslutning. Klickar på den och så står det wifi eller mobildata. Jag klickar på wifi och där kommer det upp olika nätverksalternativ. Och i det här fallet har jag mitt nätverk i huset, så jag klickar på Lars Holms nätverk, det är jag. Och där gör jag det. Och då är jag uppe på internet.